skickades igen. Ännu något oljekrig där barnkvinnor och män förlorar sina liv. Allt för att något bolag här att slå ska rulla in, in. De älskar sina cash och döda folk för det. Kalla inte han din vän, du vet inte vem han är. Det är så de vill att vi ska tänka hela tiden. Ju mer vi förstör varann, ju mer de får sin vinst. Så låt oss bränna deras käffa sätt att tänka. Lär dina barn att relationer är det enda. Om tidningen vill ljuga, du måste höras mer. Se till att vara stark, för hela världen är fel. Och jag vet att de smutsar och sluter affärer där bakom när dörrarna stängs. Försöker förtvivlat att dölja med rösten från folket en tjänst. För många som jämnar sig där bakom när jag och mina vänner står och pratar om. Väljer att gå mot dem, väljer att vara bra. Väljer aldrig bli den långa vi ska vara. Fel, då vi brottas ner. Elchock med, fast vi inte gjort något fel. Hålspetskulor expanderar i våra ben. Om inte hedgar då du ser oss aldrig mer. Boom! De skjuter skarpt mot lagliga protester, men aldrig på nazis, bara när det kommer från vänster. Går över gränser bror, skiter fullständigt i människor. Mafia som skyddar företagens intressen, aha. Sverige är fantastiskt, Europa lika så. Vit makt som laddish, kapitalist. Rasism är praxis och gynna de rika få. Jo, det är dags att göra något drastiskt. Vilka hänger på? Systemet de skapat har lärt oss att hata. Folk vägrar och vakna och bara sover ner. Eliten är sluga, gör allt för att styra. De fortsätter ljuga och media mer. De smutsar och sluter affärer där bakom när dörrarna förtvivlat att dölja med rösten från folket en tjänst. För många som gömmer sig där bakom när jag och mina vänner står och pratar om. Väljer att gå mot dem, väljer att vara bra. Väljer aldrig bli den någon vi ska vara. Detta är en varning. Folket börjar vakna, det syns i hela världen. Jag ser det på min gata. De trodde vi var dumma, de trodde vi var blinda. Men de har ingen aning om vad de har startat. För vi organiserar dem och exponerar dem. Statsmän, politiker och deras hemliga sällskap. Vi bränner dem, smutsiga Babylon. För länge har de fört oss bakom ljuset. För vem är det som snackar fred men ändå startar krigen? Och vem är det som sprider virusen, tar fram vacciner? Vem är de som planerar folkmord bakom gardiner? Det är samma folk som sitter där på toppen av pyramiden. Systemet de skapat har lärt oss att hata. Folk vägrar och vakna och bara sover ner. Eliten är sluga, gör allt för att styra. De fortsätter ljuga och media mer. De smutsar och sluter affärer där bakom när dörrarna stängs. Försöker förtvivlat att dölja med rösten från folket en tjänst. För många som jämnar sig där bakom när jag och mina vänner står och pratar om. Väljer att gå mot dem, väljer att vara bra. Väljer aldrig bli den de vill vi ska vara.